Vem är det? Hugo Alvén heter jag. Hugo Alvén heter jag. Så det är svensk? Ja, svensk. Så in i helvete. Störde jag? Säg något. Varför säger du inget? Mitt namn är Hugo Alvén. Det har jag redan sagt. Jag är kompositör. Svensk, såklart. Förlåt. Säg något mer. Jag har skrivit 2 symfonier, kammarmusik, sånger, stycken för körer. Marie Krøyer heter jag. Jag har aldrig mött en kvinna förr som inte öppnar ögonen när en främmande man står framför henne. Jag vill be dem om något. Jag vill be dem gå igen och tala till mig imens. Jag har nyss ankommit till hotellet. Jag är kompositör från Stockholm. Det har jag sagt. Förlåt mig, jag kan inte vara spontan. Säg vad du följer med. Jag har aldrig sett en vackrare kvinna i hela mitt liv. Aldrig någonsin. Ni, Marie Krøyer, ni är den vackraste kvinna jag någonsin sett.